Välkomna tillbaka till TV3s Champions League-studio. Vi fortsätter att intervjua intressanta personer som är på plats i Göteborg. Lasse Kink har träffat en stor spelare. Ja, här har vi en kille som kanske gör sin första match i IFK Göteborg den 1 mars i ett tävlingssammanhang i kvartsfinalen, om det går så väl. Stefan Landberg, ny förvärv för IFK Göteborg från Öster. Varför blev det IFK Göteborg? Jo, jag resonerar så att det är ju Sveriges bästa lag. De har ju vunnit förutom 92 då varje år på 90-talet här, och det är internationell fotboll. De här matcherna lockar ju något oerhört, va? Och det hade jag varken i Öster eller AIK, så att det var därför det blev Göteborg. Och det var de två klubbarna som stod emot, så att säga. Ja, det var det ju. Jag kom från Öster och sen var det ju AIK och Göteborg, och med fast i hand så tycker jag har valt rätt. Och det vet du inte än, för att sitta och slita bänken här nere kan ju inte vara så kul. Nej, man måste tro på sig själv och hoppas man får spela. Va? Jag kommer göra allt för att få spela, och det måste man hela tiden tro på sig själv. Du tittar på den här laguppställningen. Vem av de här spelarna är du bättre än? För tillfället är jag inte bättre än någon, för nu är jag skadad. Va? Men annars har jag tänkt att vara bättre än någon av de fyra på mittfältet där. Ja. Men det får vi se då. Ja. Men är det som har också retat det lite grann, att här, nu jäklar ska jag se till att jag kan slå ut någon? För i Öster har det varit självklar. Ja, men det är en utmaning. Du ser, de har en jättefin trupp och det är väldigt bra spelare. Och klarar man att ta plats i IFK Göteborg så har man väldigt stor chans kanske till landslaget också. Mm. Va? Och du ser det på VM-truppen, det var ju... Om man kallar de svenska spelarna som spelar i Sverige så var nästan alla från Göteborg. Va? Så att, det är en utmaning att försöka ta plats i Göteborgs 11 här. När hans knä är helt så kanske han är med i IFK Göteborg igen. Vi får väl se hur det går för Stefan Landberg. Vi önskar dig lycka till. Ja, tack så mycket.